Moderater och kristdemokrater säger en sak på riksnivå men för en helt annan politik på kommunal nivå. Detta påstår Europaparlamentarikern Charlie Weimers. Och det handlar om Moderaterna och Kristdemokraterna som säger sig vilja strypa bidrag till islamister på riksnivå men alldeles för passiva i regionerna och kommunerna. Välkommen till Riks, Charlie Weimers. Tack så mycket, Isabel. Ja, du gick ju nyligen ut i en debattartikel i Nya Värmlands tidning där du riktar skarp kritik mot de här båda oppositionspartierna. Kan du berätta lite mer vad du grundar din kritik i? Ja, Moderaterna och Kristdemokraterna vill ju då ta krafttag mot islamismen på nationell nivå. Det är jättebra. Men i mitt eget hemlandskap Värmland så delar man fortsatt ut bidrag. Karlstad kommun, region Värmland. Och det som jag vill påtala är att för att islamismen ska kunna motverkas så behöver vi arbeta från minsta kommun. I Värmland, i Östergötland, i Norrbotten, hela vägen till Bryssel för att strypa de här bidragen. Du menar ju att Moderaterna och Kristdemokraterna inte är konsekventa i sin ideologi här. Vad menar du med det? Ja, det jag menar är att det finns rapporter som visar på att de organisationer som får ta emot bidrag som studieförbundet Ibn Rushd, biståndsorganisationen Islamic Relief, har kopplingar till muslimska brödraskapet, och det måste man som ansvarig kommun- och regionpolitiker ta intryck av. Och jag vet att Moderaterna och Kristdemokraterna har ideologier som går stick i stäv med islamismen. Ja, men agera efter det då. Var inte så strykrädda. Våga ta den här konflikten. Det rör sig ju inte om några småbelopp heller, utan du skriver ju att det är 627 miljoner till Islamic Relief och nästan en kvarts miljard då till Ibn Rushd. Och det här är ju då, ska sägas, på nationell nivå. Det rör sig om mindre pengar i Värmland då. Men varför är de så generösa med just bidrag till islamister i dina egna hemmatrakter? Ja, det är en mycket bra fråga som jag hoppas att de svarar på. Men det finns en aningslöshet i hela Europa när det gäller bidrag till organisationer som dessa. EU delar ut miljontals kronor till islamistiska organisationer. Och staten, som du sa, delar ut otroligt stora belopp till Ibn Rushd Islamic Relief. Aningslöshet kombinerat med en rädsla för att ta debatten, en rädsla för att bli stämplad som islamofob. De här organisationerna vet ju att det är en otroligt effektiv metod för att tysta kritik, att slänga islamofobi på sina motståndare. Och jag befarar att en del kristdemokrater och moderater faktiskt är rädda för just den anklagelsen. Är det några andra län i Sverige som mer varit föregångsexempel? Ja, men jag skulle vilja lyfta fram Sverigedemokraterna i Hässleholm som i 6-7 år i den kommunala kulturfritidsnämnden har arbetat mot bidrag till Ibn Rushd och nu äntligen fått med sig Moderaterna och Kristdemokraterna på den linjen. Det finns även en diskussion i Göteborg som är på väg åt rätt håll i den här frågan. Så att det rör ju på sig. Men i Eskilstuna lika så, va? I Eskilstuna lika så ja, drog man väl in bidragen. Ja, jag har förstått det. Och det är ju väldigt... Nu försvann du lite där. När det gäller Eskilstuna så är man väl också på väg åt samma håll under Janssons ledning. Och det är ju jättepositivt. Men det finns fortfarande en stor naivitet kring den icke-våldsamma islamismen. Därför att de organisationer som arbetar enligt den filosofin, de vet att svänga sig med rätt ord, demokrati, normkritik och allt annat som alla godhetssignalerare i Sverige tycker om. Och därför får de också väldigt mycket bidrag.
Vi har lärt oss vad den våldsamma jihadismen kan leda till, men den vad den våldsamma islamismen kan leda till. Men vi måste inse att den icke-våldsamma islamismen i grunden vill samma sak, nämligen ett samhälle som styrs av Koranen och av sharia. När man inser det så måste man dra nödvändiga slutsatser vad gäller skattebetalarnas pengar och att de aldrig får gå till sådana verksamhet. Vi på Riks har ju mejlat både Moderaterna och Kristdemokraterna, men vi har inte fått något svar kring frågan och den kritik du riktar till de här partierna. Varför tror du det? Ja, frågan är väldigt jobbig. De här partierna vill ju profilera sig som tydliga i kampen mot islamism, och när det då visar sig att man släpper igenom och därmed göder islamism genom att betala skattepengar till sådana organisationer, så är det såklart obekvämt. Men jag hoppas att de svarar på min debattartikel i Nya Värmlandstidningen så att väljarna får veta vad som ligger bakom deras ställningstaganden. För inte kan det väl vara så att de inte vågar ta den här fighten internt i sina majoritetsstyren i Karlstad och i Värmland där de styr tillsammans med Miljöpartiet. Mm. Är de mer oroliga för att bli ovänner med Miljöpartiet än för att faktiskt göra det rätta. Charlie Weimers alltså, om Moderaterna och Kristdemokraternas hållning till islamism. Tack så jättemycket, Charlie Weimers, för att du deltog här på Riks. Stort tack för att ni ville ha mig. Och tack för att ni tittade.